Rapport ikväll. Sorg och chock i Åbo efter knivattacken. Nu utreds den som ett terrorattentat. Jakten på misstänkta terrorister fortsätter i Spanien. Samtidigt skärps säkerheten på turistorter. Och Björklund eller Olsson? Idag var det primärval hos Liberalerna i Linköping. Ja, knivattacken i Åbo igår där två personer dödades och åtta skadades utreds nu som ett misstänkt terrorbrott. Orsaken är den misstänkte 18-åringens agerande före dådet. Torghandeln var inte sig lik idag på Salutorget i centrala Åbo. Här inledde gärningsmannen igår den knivattack som ledde till att 10 människor höggs ner, varav 2 dog. Och idag meddelade polisen att händelsen utreds som misstänkt terrorbrott. Det känns helt ofattbart. Det här är liksom min lilla hemstad som det hände aldrig någonting. Och jag vet inte, det känns helt sjukt. Jag har nog liksom väntat när det händer. Och det vi ser det nog. Så att inte vi här i Finland mera i skydd för något terrorister som någon annan ställe. Utöver den misstänkta gärningsmannen, som är en 18-årig man från Marocko, har 4 personer gripits, också de från Marocko. Och polisen utreder just nu om de inblandade på något sätt. Gärningsmannen misstänks också ha riktat in sig på kvinnor. Så ser det ut att de här offren som då blev knivhuggna så var kvinnor, förutom de män som då hjälpte till och försökte då hjälpa de här offren. Hela dagen har människor strömmat hit till Salutorget för att tända ljus och lägga ner blommor. Och extra många kom vid 3-tiden då det hade bjudits in till en manifestation av solidaritet med de som drabbades av våldet igår. Jag är här för att jag tycker det är jättetragiskt det som hände här igår och jag vill visa mitt stöd och min respekt för de människor som blev dödade. Och också så vill jag inte att folk ska bli hatfulla och rädda. Och nu har vi med oss vår reporter Lars-Erik Taubert på Salutorget i Åbo. Lars-Erik, hur säker är polisen på att det här är ett terrorbrott? Ja, polisen säger ju att det är gärningsmannens agerande före och under själva dådet som gör att de har de misstankarna och att det tycks ha varit planerat. Samtidigt säger polisen att man är i början av den här utredningen. I eftermiddags hade man inte ens hört den misstänkte. Vad vet vi om gärningsmannen? Ja, det misstänkte är då en 18-åring från Marocko som kom till Finland i fjol och som sökte asyl och ska ha fått avslag. Enligt medieuppgifter nu ikväll så ska han då ha varit småkriminell och känd för att ha varit våldsam men inte känd för några terrorsammanhang. Det är ju fler som har gripits och tagits in till förhör. Vad vet vi om dem? Ja, det rör sig om 4 män som också är marockaner, precis som den misstänkte. Och de ska då inte tillhöra någon terrorcell, sa polisen, utan man utreder då om de kan ha varit inblandade på något sätt. Samtidigt har vi sett då i till exempel utredningen efter terrordådet på Drottninggatan att polisen ofta tar in många människor som kanske nödvändigtvis inte har med saken att göra för att försäkra sig om att så inte är fallet. Tack så mycket Lars-Erik, med oss ifrån Åbo alltså. Och den svenska säkerhetspolisen meddelar idag att de bistår sina finländska kollegor i deras arbete. Svensk polis bekräftar att man tagit emot en internationell efterlysning från den finländska polisen gällande en person. Nu ska vi till Spanien där